Om man inte gör den där resan så tror jag inte han är med oss så länge till. Det känns ju lite som att vi sitter och väntar på att dö. Det är inte som det var förr. Jag har nu bestämt dig för att gå i pension, Lasse. Jag hoppas att det väntar på mig en tredje ålder. Vi skulle ju ha det så mysigt nu när vi blir pensionärer. Och nu sitter han bara där. Du är ju deprimerad. Nej, lite nere som vi säger på skånska. När steppar du senast? När jag sa adjö till min sista klass på gymnasiet. Nu ska du steppa igen. Pappa älskar i Frankrike. Vi åkte dit varje sommar. Happy birthday, pappa fyller 49 somrar. Och det var ju där han var som allra lyckligast. Jag tror att om du hjälper mig att ta ner honom till Frankrike och så ser vi till att han får uppleva allt det där han älskar, då kan han få livsgnistan tillbaka. Vi åker idag. Hur ska det gå? Hjärtat börjar slå. Men allting är så likt. Hon säger kanske att man ska inte återskapa det som har varit. Varför inte då? Vi hade ju alltid såna här. Go! Det ser ut som att du heilar nu. Ja, det är fel. Ja. Du tror också att det finns ett magiskt trollspö så kommer allt att bli som förr. Du kanske måste fatta att det inte kommer att bli så igen. Men vad är alternativet? Att åka hem? Ja, det är väl det. Ja, fan, vad är inte mycket med. Sluta nu då. Nu Lars, vilket äventyr. Ja, den sista resan. Det kan vara halt här. Halt är det fan inte. Filip i Los Angeles, men vi har Fredrik Wikingsson här och vi har Lars Bäckung och Petra Mål. Välkomna! Tack menar jag. Tack. Och lite närmare vågar ni komma här också. Så att, jag är inte rädd för dig. Nej, jag är inte rädd för mig. Tack. Ja, men det här är ju tredje filmen, Fredrik, som ni gör. Jag vet någon gång när jag intervjuade dig att varför gör ni inte film oftare? Det blir ju i regel väldigt bra. Ja, men vi har mycket annat att göra också, men det är väl också, jag ser en del filmer som bara, de ska göra en film vartannat år och så kanske inte, de kanske inte brinner för det så mycket. Jag ska inte skita på dem, men vi gör film när vi har något att berätta, så är det. Ja, verkligen. Och då tyckte vi att vi hade det den här gången och vi har tyckt de andra gångerna också att vi gör det för att vi kanske understundom brinner för saker. Och då vill man berätta någonting, och det här var ju en väldigt personlig grej för Filip och även för mig då. Jag har känt Filips pappa lika länge som jag har känt Filip ju. Och vi började nog med den här filmen för att vi vill berätta om det sorgliga som kan hända kanske när man går i pension, som vi ser i trailern. Man tror att livet ska få en nytändning. Och så kanske man inte känner sig behövd längre och blir passiviserad och deprimerad. Och så kände vi att så, det, där finns det någonting att berätta och det börjar vi där. Och sen så tror jag att det även blev en film, kanske framförallt om hur svårt det är att se föräldrar bli äldre. Och att man kanske inte kan ta in det. Och Filip har väldigt svårt för det. Och, så han gör också en resa i den här filmen kan man säga. Och ja, det tror jag. Vi tror ju att det finns något universellt i det. Och att man, vi har försökt berätta det på ett kul sätt också. Så att det inte bara blir liksom det vanliga möget. Utan att det blir liksom ett litet äventyr. Det är filmiskt. Det är en härlig liten bil som är en karaktär också i sig. Och vi har haft dyra kameror. Eller hur Lars? Vi har gått back på det. Ja, ja. Man blir lite orolig för den där bilen vet jag. För liksom, det är lite krock och mos över den. Men det... Ja, den är ett jävla haveri alltså. Men det var det värt tycker jag. Det är ju roligt med subgenre också. Det här är väl någon slags road movie dokumentär. Men det är en form som ju är väldigt trevlig att titta på. Men också, så måste vi också säga då med Lars Hammar. Alltså, det är ju en legendar i Köping. Jag som hänger där då och då. Jag vet ju liksom, det är så många som pratar om honom. Han var ju en fantastisk lärare när han, under de åren som han verkade. Men du som också har hängt mycket i Köping, vad är det med Köping då? De har ju liksom Åsa och Eva Bäckman, Filips syster, tårtgeneralen. Ja. Härligt att du inte nämner Filip, det tycker jag är bra. Alla, men jag vet, vad ska jag säga? Det är väl liksom Sveriges Liverpool kanske då? Ja. Nej, det kan jag faktiskt inte svara på, även om jag har hängt där väldigt mycket. Och i filmen drar vi ju därifrån som ögat också. Ja. Vi blir ju ner till värmen också. Ja, ja. Så att det är, jag vet inte fan. Men var det riktigt, den här resan då, blev det verkligen som ni hade tänkt er då? Eller? Nej, det hände ganska mycket som gjorde att det inte blev som vi hade tänkt oss. Och som då kanske också förhöjde dramat, om man så vill. Och förhöjde känslorna därmed. Och, jag menar, när man filmar dokumentärt vill man måste ju inför såna här människor ha en plan så att man inte bara sticker iväg, men man vill ju också vara öppen för att vara lyhörd för att andra saker kan hända och att andra känslor kan komma in. Så att det känns levande och inte förutbestämt och bara liksom scenigt. Det är det som är styrkan i dokumentären tycker jag. Alltså, jag fattar väl också att
Ja, men Fornstam och alla såna här människor tycker de vill inte ha dokumentärer. Det känns jätteskakigt med biomarknaden i stort och så ska man komma släpande med en dokumentär. Men jag tror att känner man saker i en dokumentär så känner man jävligt mycket om man kan paketera det på ett tillgängligt sätt för att det har skett på riktigt. Så att jag, men då, ja, det kräver att man inte blir för styrd av planeringen. Det är väldigt mycket Vive la France i filmen då, och Lars är ju en frankofil av Guds nåde. Är du det, eller blev du det nu också under den här resan? Ja, det är sjukt att jag har ett hus i Frankrike, men jag avskyr i stora delar fransmän och Frankrike faktiskt. Så att det är för min familj skull, vi hänger där ibland. Ja, men det är någonting med Lars och Filip och deras relation. De är väldigt liksom, alltså, den är entusiasmerande och smittande. Jag tycker också att så här, jag tycker att det går att göra, det får inte bli för intimt och personligt är bra, men det får inte bli liksom internt. Och jag tycker att det finns någonting väldigt universellt i en far och en son. Som där sonen har svårt att smälta den, bara pappan blir äldre och pappan skäms inför sonen att han har svårt att göra saker han liksom gjorde förr och sådär, och glansdagarna är på väg bort och sådär. Men det måste finnas en excentricitet i det också så att det inte bara blir för allmänt, och jag tycker den sweet spot, Frankrike-spåret är en del av det, men fan, det blir också jävligt smalt om man tänker för mycket på det. Så att jag tycker att det finns något universellt i det. Vad säger ni, Lars, producenterna? Lars och Petra, vad vill ni att folk ska tänka efter när de går från bion? Det är lite annorlunda sorts familjefilm, och vi hoppas ju att folk går med, kanske sina vuxna människor går med sina föräldrar och ser den. Men vi hoppas också att att det är en väldigt emotionell film. Så att vi hoppas också att när man går ur biosalongen så känner man kanske att man både vill ringa sina kompisar och säga den här filmen måste ni se, men också kanske att man tar tillvara på den tid som finns så att man liksom så här, kanske reconnectar med sina föräldrar om det behövs. Men det är en emotionell resa. Ja. Tack så jättemycket. Tack. Jag ska ta mikrofon också.